Alltså, du behöver ju inte slösa massa skott. Vi båda vet ju att du kan träffa föremål på alltså 100 meters avstånd. Men jag skulle inte säga att jag slösar om jag bara använder skotten på att skjuta djur ändå. Så. Vi måste ju ha skotten till något viktigare. Men du har ju ditt vapen och dina skott, det är ju dina grejer. Ja, ja, men Oskar fixar käken, så kom. Ja, jag kommer så. Ska du ha något eller? Alltså vi kommer inte kunna käka liksom lika bra som vi gör nu hela tiden. Nej, på tal om det så behöver vi dra en ny runda till stan, tror jag. Ja, alltså vi kommer ju inte kunna käka som vi gjort på senaste. Vi var ute på en runda för typ 2 veckor sedan och då hittade vi ändå ganska mycket mat. Jo, men vad fan, vi har ju flera timmar kvar tills det blir mörkt, så vi hinner dra en runda. Ni båda minns väl vad som hände förra gången? Såklart jag minns hur det gick, men alltså vi har vapen nu. Vi kan ju försvara oss, så det kommer ju gå mycket bättre. Ja, men vi har även Rasmus som ingen fanns mot, så. Ja, hur fan, han ska skydda oss alla när han knappt vågar skjuta ett rådjur. Klaga inte på mig, du kan ju inte ens träffa en jävla husvägg på 10 meters avstånd. Och jag kommer inte döda någon. Nej, men du behöver inte döda någon, men alltså när det väl kommer till kritan så kanske du måste skada någon i alla fall. Okej, vi käkar upp. Och sen så går vi på en runda. Okej? Okay? Ja. Men ska vi dela upp oss och leta en ingång? Ja, jag och Kevin kan gå rakt fram. Ja, jag går dit. Hallå! Kolla vad jag hittar. Hittar du där nu? Ja. Ja, men vi drar nu. Ska vi dra nu? Ja.
har något som tillhör mig. Vadå? Ni har 13 konservburkar i den här väskan, va? Kom hit med väskan lugnt så släpper vi det här. Ni får behålla 3 själv. Kom igen. Vad ska du göra då, va? Skjut mig då, om du vågar. Toten inte kunde stjäla från mig, va? Har ni någon som helst aning om vem jag är? Se det här som en läxa. 3, 2, 1.
Släpp vapnet. Ni har dödat 4 av mina mannar. Var är din kompis då? Om du vill att din vän ska leva så är det bäst att du kommer fram! Spring då! Spring då! Ha? Jag kommer hitta dig ändå. Men det gör jag för din vän i alla fall. Hallå, vi måste hjälpa! Kom igen, min kompis!